Yes. Vad heter du? Var är du från? Mikael från Grästorp. Men egentligen är du typ från Birka eller någon sån vikingastad? Ja, cirka 500-700 år tillbaka är jag. Och det är lite varmare här än vad det var på vikingatiden. Hur är det att vara i den här dressen med pälsen? Det har varit upp mot 30 grader varmt idag. Ja, men det har flyttat på. Jag har hållit mig i skuggan och i baren. Ja. Vad känner du en sån här kväll? 3-0 mot Mexiko. Sverige är gruppsegrare vidare till åttondelsfinal. Ja, det är fantastiskt. Det trodde man inte riktigt in. Men 3-0, det var ju rätt säkert. Vad sätter du för betyg på den här svenska insatsen idag? Nej, idag är det riktigt bra. Alltså. Det är för fan, de spelar bra försvarsmässigt. Och, det är klockrent alltså. Vad säger du om stämningen inne på läktaren? Vi som var där inne, alltså vi som var inne och kika, hörde ju att det var väldigt mycket mexikanare. Det var väldigt mycket mexikanare. Jag skulle tippa på att det var säkert 2/3 Mexiko. Så att det var, vi låg lite under det, men det spelar ingen roll. De kan få vinna där om vi vinner matchen. Vad tänker du kring resterande VM-turnering nu? Nu är det åttondelsfinal. Det kan bli Serbien, det kan bli Schweiz, det kan bli Brasilien. Vem tar du helst? Ja, fan, det är ju roligt att slå ut Brasilien, men det kanske är lättare med Schweiz. Så att vi kan ta Schweiz. Men det är inte så jävla lätt det heller. Nej. Hur ska det firas nu då? Ja, nu ska vi ut i vimlet här och så ska vi fylla på med lite dryck. Det finns några svenska och mexikaner att fira med i natt. Det finns det, och de gick ju vidare också, så det är fantastiskt. Ja, det är underbart. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Ja, till och med en svensk viking här på plats och yes, firar. Och det kommer vi fortsätta att göra här på plats i Ekaterinburg. What do you say about the game? Wow. Good game for you. But for Mexico? Well, thanks to Korea, you know. Yeah. It's all I can say. You know? So it's okay for Mexico? Yeah. Well, no, we prefer first place, not second, right? And now party all night long? Yes, all night. Tequila, cerveza? Cerveza, tequila, vodka, everything. Och här har vi en kille som nu kommer att tömma baren här i Ekaterinburg. Eventuellt med den största sombreron på plats här också i Ryssland.